Hej, välkommen tillbaka. Om du har varit här förut. Det här är tredje avsnittet av Ark Survival Evolved här hos Kandores. Jag letar efter min dodo. Där är den. Jag har inte döpt honom än. Och jag spelar in det här direkt efter förra avsnittet. För jag kunde inte låta bli och fortsätta. Så jag ska se vad klockan är. Klockan är 3:15. Så vi har en stund på oss innan det blir mörkt. Jag har inte döpt honom än. Och jag kommer inte att göra det i det här avsnittet. För jag har inte hunnit få ut varken det här eller förra avsnittet. Eller första avsnittet ens. Så jag vet inte ens om det är någon som har hittat till den här kanalen. Om det är någon som har börjat titta på detta överhuvudtaget. Och jag vet inte om... Förlåt. Jag skulle behöva en flickvän till min dodo. Så du får dö. Och så ska vi skaffa oss den där andra. För honor ger ägg. Och jag kan äta ägg. Därför är det bra att skaffa sig en hona. Du är också en hane. Du sitter fast i trädet så du kunde inte fly. Jag behöver ha mat. Jag vet att det är väldigt lätt att svälta ihjäl. Så jag måste fokusera lite mer på det här med mat. Där springer hon. Vad är det för ljud? Är det du som låter så här? Eller är det något annat? Jag tror att det är hon. Jag ska tämja henne. Så att vi får lite ägg. Jag tror att det som vanligt höll på att säga någonting. Du sitter fast i ett träd. Jag skulle kunna tämja dig. Men för det behöver jag fler bär. Vilket jag inte har. Jag vet inte alls vad jag höll på att prata om. Så jag glömmer det. Och kör på som om jag inte har glömt någonting alls. Jag vågar inte ens levla upp, för jag måste hålla koll på hennes unconsciousness. Jag får mata henne med narcoberries. På de här siffrorna ser jag hur omtöcknad hon är. Jag hoppas att de här räcker. Oj. Okej. Det ser lugnt ut. Hoppas hon ger mig många ägg. Köttet håller på att bli dåligt igen. Jag måste in till elden och börja tillaga köttet. Jag tror jag kan levla upp nu. Vad ska vi gå upp i nu?
jag tror jag väljer den här så att jag kan bära på mig lite mer saker. Nu har jag låst upp lite nya saker. Då två. Nu behöver jag två namn till dinosaurier. Två dodos. Nu ska jag skaffa mig en sån här vattenbehållare. Ett vattenskinn. Så att jag kan bära med mig vatten. Följer du efter mig? Bra. Kom. Du ska få träffa din pojkvän. Om han fortfarande lever och inte har blivit uppäten. Hänger du med? Kom, jag springer till mamma. Jag kommer då. Kan jag crafta en vattengrej? Va? Där är den. Jag såg den inte. Jag trodde att den inte hade dykt upp där. Okej. Sådär. Då fyller jag på den. Och så springer vi till elden och börjar laga mat. Så gick det tydligen inte att göra. Så. Och så. Och så. Så kastar vi den här. Vi kan kasta det här också. Man kan använda dåligt kött till att göra lite droger till dinosaurier. Ja, det här spelet är så vackert. Titta, de är kära i varann. De har hjärtan över huvuden. Och du bajsar. Det är kärleksbeviset. I det här spelet. Ja. Så var det din tur också. De bajsar. Så. Jag ska passa på att äta nu. Och i det här avsnittet hade jag tänkt att jag skulle börja rösta upp mig för att kunna börja bygga ett hem på andra sidan. Där borta vid lagunen. För där har vi lite bättre överblick över omgivningen. Här ser vi absolut ingenting. Vi vet inte vad som är på väg mot oss. Kan du komma lite närmare? Sådär. Disable following. Ah, du har levelat upp. Så. Han får gå upp i hälsa. Så kanske han överlever lite längre. Jag tror inte att de här kommer bli så långlivade tyvärr. Men vem vet? Du får jättegärna lägga massa ägg åt mig. Som jag kan äta upp. Okej, maten är klar. Vi kan släcka elden. Vad är klockan? Typ 8, 7:30. Så det är ingen idé att börja röra på sig åt andra hållet nu. Vi gör det när det har blivit ljust igen. Så fram till det blir mörkt kommer jag bara plocka massa saker. Och det kan hända att om det blir för tråkigt så kommer jag att redigera bort det. Slipper ni titta på när jag bara
går omkring här och plockar bär. Okej, jag har bara sprungit omkring här och tömt massor av bär. Det var inte jag. Inte min bajs som rullar där. Nej då. Det börjar bli mörkt. Så jag går tillbaka till mina dodos. Och de ska få lite bär av mig. Bären håller sig mycket bättre när de är inne i dinosaurierna. Så det är bra att förvara dem inne i dem. Blev det natt? Jag vet inte hur jag ska göra med nätterna. Det händer inte mycket på nätterna. Jag tror att jag klipper igen. Tills det har blivit ljust och då flyttar vi till lagunen. Så gör vi. Så, jag försvinner igen, men vi ses snart. Okej, det börjar ljusna. Det har inte hänt någonting i natt. Jag har nästan inte rört mig i fläcken. Jag har bara väntat på att tiden ska gå så att jag ser någonting, så att vi kan börja flytta på oss. Och jo, en sak hände. Jättespännande. Jag har skaffat mig skor. Det är verkligen precis allt som har hänt under tiden. Jag tror jag släcker elden nu. Och så får ni hänga med. Kom. Vad är snabbaste, säkraste vägen? Ja, en loot crate. Så nära, men nej. Det ser ut som farligt område. Jag tänker inte gå dit. Den som vill ge sig på mig. Får ta ett snack med de här tuffingarna först. Okej. De skyddar mig med sitt liv. Bara så ni vet. En parasaur som sitter fast i ett träd där. Den här lockar mig. Jag skulle verkligen behöva en parasaur. Eller ja, något större som kan skydda mig lite bättre. Hur mycket bär har vi? Du har levlat. Igen. Gå upp i hälsa igen. Vi har ganska bra med bär. Här hade jag kunnat tänka mig att bo. Just här. Om det inte var för dem där. På andra sidan vattnet. Jag vet inte hur svårt det är att ta sig igenom där. Och komma över till den här sidan. Det är alltid någonting stort som går omkring där, som jag pekar nu. Och jag kan aldrig avgöra riktigt vad det är för någonting. Är det en T-Rex? Jag tror inte det. Jag tror det är en parasaur. Jag skulle också kunna bo här. Men här är jag
Jag vet inte. Jag gillar inte de här stenarna riktigt. Det kan dyka upp saker där som jag inte ser. Plötsligt är de där liksom. De är så söta. Jag kom där. Okej. Jag kommer att bosätta mig här. Av någon anledning känns det säkrare här än där. Jag försöker se vad det där är för någonting. Jag vill inte börja bygga saker ifall det är en T-Rex som är på väg hitåt liksom. Där är ni. Jag undrade vart de tog vägen. Okej, här ska vi bo. Nu är det bestämt. Så vi gör en ny campfire och ställer ner den här. Jag måste också börja låsa upp sängar och grejer. Eller sovsäck. Så att jag kan respawna här ifall jag dör. Det här är tredje avsnittet och jag har fortfarande inte dött. Jag är chockad. Nu vet vi i alla fall vart jag ska bo. Och i nästa avsnitt så ska vi ta med den där. Så att jag har ett lite bättre skydd. Inget illa ment, hörni. Kom bort från vattnet. Ni är säkert jättetuffa för att vara dodos. Men jag är rädd om er. Så i nästa avsnitt ska vi skaffa oss en till kompis. Det blir den här. Så nu blir det tre. Om jag lyckas ta med den här så har vi tre varelser som vi ska döpa. Hjälp mig gärna med det. Den lila dodon, det är en pojke. Den bruna dodon, en flicka. Och så en parasaur. Vad ska de heta? Den där intresserar mig verkligen. Vad är det för någonting? Det måste vara en parasaur. Okej. Okay. Vi ses i nästa avsnitt helt enkelt. Och det kan mycket väl hända att jag spelar in ett avsnitt till innan jag har publicerat det här. Så jag kommer säkert inte döpa dem här i nästa avsnitt heller. Men ju snabbare ni skriver vad ni tycker att de ska heta, desto snabbare kommer jag att döpa dem. När det nu blir, som jag ser i era kommentarer. Ja, tack så jättemycket för att ni har tittat och ha det bäst. Vi ses. Hej då!